Tjenare, tjenare! Vi öppnar ridån här och kollar på dagens kreativa avdelning. Här ser vi ett gitarrhuvud och en gitarrhals. här. Vi snurrar lite grann som man gör på stora mässor. Så här. Och Laggar det den nu så beror det inte på min hand utan det beror på dålig uppkoppling. här. Så där ja, visst, där har vi det. Här kan man ju nu då göra med filt. pluttar här, trudeluttar här. Så kan man ju stoppa dem var man vill så får man ju precis ett gitarrdiagram. Väldigt behändigt, man kan lyfta och ta med sig den. Eh, Vår eminenta slöjdlärare har gjort den här foten här i björk. och eh, Jag har strängat den här så tjusigt. Det är ju så när man är en sträng men i alla fall så går det att använda den här. Man kan ta med sig den och vandra runt och visa så här på ett väldigt behändigt sätt. behöver inte spela. Man kan även använda de här stämskruvarna och eh, se vad som händer med strängen och, och faktiskt lyssna på den och, och, utan att man liksom stämmer om gitarren på något sätt. Man får en förståelse. Man kan tävla, ha olika lag och eh, ja... Det finns det, det var liksom fantasin som sätter gränsen för detta lilla konstverk. Och det var en gitarr som ändå skulle på Ja, det var ett litet förslag här från en, en sträng lärare. Hej då!